Östersjön är norra Europas gemensamma innanhav och en stor tillgång för alla Östersjöländer. Det är också ett hav där syrebrist och döda havsbottnar är ett stort problem för växt- och djurliv. Syrebristen har sitt ursprung i att det är ett bräckt hav med skiktningar mellan saltare och sötare vatten. Under många år har vi människor förvärrat situationen när vi tillfört mer näringsämnen till Östersjön än vad som har förts bort. Denna övergödning har lett till stora algblomningar och medför att mer alger sjunker till botten och förbrukar syret i djupvattnet. Men Östersjön har också i grunden dåliga förutsättningar. En vanlig sjö med sötvatten är temperaturskiktad. Där syresätts djupvattnet varje höst när syrerikt ytvatten kyls av, blir tyngre och blandas ner i sjön. Östersjön är annorlunda. I stora områden är bottenvattnet syrefattigt, här visat med streckat område. Östersjön är skiktad mellan saltare och sötare vatten. Saltvatten har en högre densitet och är därför tyngre. Den här saltskiktningen gör att syre från ytvattnet har svårt att blandas ner i bottenvattnet. Speciellt i de stora djupa sängarna innanför tröskeln. De sällsynta inflödena av saltvatten i Östersjön genom det grunda och smala Öresund och Stora och Lilla Bält för med sig nytt syre till djupvattnet. Efter ett inflöde förbrukas syret i djupvattnet under några år av döda alger och annat organiskt material som sjunker till botten och bryts ner. Det allt syrefattigare djupvattnet kan stanna kvar i flera decennier. För att minska problemen i Östersjön måste vi minska på tillförseln av näringsämnen och därmed få ner omfattningen av algblomningarna. Problemet är att detta tar lång tid. Sedan 1980-talet har Östersjöländerna lyckats halvera tillförseln av näringsämnen. Men trots det har vi större problem med algblomningar och syrebrist än någonsin. En orsak är att näringsämnet fosfor kan finnas kvar i bottenvattnet och sedimenten i över 50 år. De problem som finns i Östersjön idag är därför skapade under många decennier. SMHI övervakar och gör modellberäkningar över tillståndet i Östersjön. Beräkningarna visar att minskningen av näringsämnen som släpps ut i Östersjön så småningom får effekt. Därför måste vi vara envisa, jobba långsiktigt och fortsätta minska näringstillförseln för att skapa en bättre havsmiljö i Östersjön. Något som ger en liten förbättring redan imorgon och en stor förändring om 50 år.